Hej! Du lyssnar på fokus en podcast från magasinet Fokus. Ja, här är vi igen. Jag heter Nina Solomin och är kulturchef på nyhetsmagasinet Fokus. Och det finns ingen tid att förlora. Vi sitter i fokusredaktionens lilla, lilla poddstudio. Lite luftigare dock idag på grund av att två gäster är på plats och en på distans. Välkomna kära panel. Tack så mycket. Tack. Tack. Tacka. Till höger om mig sitter Expressens Karin Olsson. Välkommen. Hej, hej. Sist du var med i podden så hade du en jättelång och krånglig titel. Vill du säga den själv? Biträdande <laughs> chefredaktör. Ja, det var inte så långt och nej, det går att lära sig faktiskt. Och vad, vad betyder det? Vad gör man på dagarna då på Expressen? Ja du, man fattar så många beslut <laughs> att man kan bli alldeles trött ibland. Dels är det ganska många chefer som rapporterar till mig och man tar beslut och man läser texter. och man... Organisationer, men allting som rör en tidning. Men publicistik framför allt naturligtvis. Och vi håller ju jämt på med både snabba och fördjupande publiceringar. Så att det är ju, ja, Mycket redaktörskap, mycket den typen av frågor. Har du aldrig beslutsångest? Jo. Men, då men du är andra. bra på att ta snabba beslut? <laughs> Ibland måste man ta snabba beslut, men, men faktum är att vi har ju ganska mycket planerad journalistik också. Då hinner man ju tänka och bolla och eh, fundera tillsammans med kloka kollegor. Ja, och Till vänster om mig sitter Vidar Andersson här i studion. Välkommen! Mm. Stort tack för det! Politisk redaktör på Folkbladet i Norrköping. Mm, det stämmer. Vad tycker du är roligast på ditt jobb? Ja, det är vi är en väldigt liten redaktion, vi är åtta stycken. Och vi sitter typ i lite större rum än poddstudion, men inte mycket större. Och eh, chattar och umgås och jobbar ihop hela tiden. Och det är väldigt, väldigt bra kollegor. Och det är roligt, det är nära liksom, ja, Mitt politiska redaktörskap, det handlar ju om att försöka hålla ordning på mig själv. För det är ju bara jag som... Och sen är jag ju med och gör mycket annat. Så trafikrapportering. Ja, trafikrapportering, krock med älg, brott. Eh, <gör> Helgreporter, kvällsreport ibland när någon är sjuk och, och sånt där. Jag har väldigt roligt på jobbet. Mm. Alltså, det är... Kul! Mm. Mm. Anna-Karin Windham, du är på distans. Var sitter du någonstans? Jag är i Olofstorp just nu där jag bor. Men ska så småningom in till Göteborg och Göteborgs universitet där jag jobbar. Ja, men berätta. Vem är du då? Jag är verksam som forskare och lärare vid utbildningsvetenskapliga fakulteten i Göteborg och skribent, kritiker, poddare, ditt och datt, på halva min tid. Du är ju skribent i Fokus. Ja, sådär. Mm. Ja, vi ska strax kasta oss över dagens första ämne men först lite samhällsinformation. Fokuspodden är ju avgiftsfri att ta del av, men inte gratis att producera. Brukar du lyssna på oss, och om du gillar vad vi gör så får du jättegärna visa det genom att ta en prenumeration. En prenumeration! Just nu kan man få Fokus digitalt i tre månader för 50 öre om dagen. Gå in på www.fokus.se prenumerera. Fokus.se prenumerera. Ja, första ämnet idag är tidningen Expressen, faktiskt eller snarare er granskning av samtyckeslagen. Karin, Ja. den trädde i kraft 2018, året efter metoo. Vill du berätta om granskningen eller ska jag göra en kort sammanfattning? Ja, men du kan få sammanfatta den. Er reporter Jenny Strindlöv, hon är grävreporter hos va? Det är hon, precis. Mm. Hon skriver om två skilda fall där unga män har blivit fällda för våldtäkt med fängelsestraff. Och I ena fallet så är det ett hångel på krogen som, där, en, där den unga mannens hand stoppas för byxan och vidare. Och enligt den här killen då så frågar han först om det är okej okay att han går vidare på det sättet och uppfattar ett jakande svar. Tjejen minns inget, de är alkoholförfriskade, eller de är rätt fulla. Och efter detta får han först tre års fängelse för att han har stoppat in fingret på fel ställe för den här handlingen. Det är alltså våldtäkt att penetrera någon med ett finger, också om det är i en sexuell situation eller ett hångel i det här fallet. Ni får ursäkta känsliga lyssnare ifall det känns alldeles för intimt det här. Men det är viktigt för, för granskningen. Det andra fallet handlar om ett etablerat par, två 20-åringar. De har varit ihop länge, mer än ett år. och Killen börjar tafsa på tjejen mitt i natten utan att fråga om lov och utan att väcka henne. Och Även där är fingret på fel plats. Tjejen säger ingenting. De fortsätter relationen. Den avslutas sen efter en, en tidsperiod. Sex år senare så polisanmäler hon honom. Då är relationen slut sen länge och han döms till nio månaders fängelse. Och eh, Domare som Jenny Strindlöf har pratat med säger att prövningen av samtycke den blir inte blir rättssäker. Därför att ofta räcker det med att... Eh, Oftast är det kvinnan då, bara har mässat en kompis eller skrivit en dagboksanteckning eller, eller muntligt sagt till någon efteråt det kändes inte helt rätt, jag var inte helt med på det. Precis, Det Jenny Strindelaus granskning visar är ju att det har blivit så oförutsägbart vem som döms och inte. Och att då domarna är dubbelt så oense i de här fallen mot vad man var innan samtyckeslagen. Så det, är, det finns ju en rättssäkerhet här, eller en oförutsägbarhet i alla fall, eh, som vi tror behöver diskuteras. Eh, och Det är väldigt spännande hur olika den här granskningen har tagits emot, för att både de som är för samtyckeslagen och de som är emot den tycker att det är en bra granskning. Eh, ja, eh, Mårten Schultz, till exempel, eh, juridikprofessor, skribent i Svenska Dagbladet, han menar att det här var en bra granskning för den visar att det är inte alls är så att rättsväsendet skiter i våldtäktsoffer. Att det inte alls är helt omöjligt att sätta dit en våldtäktsman utan att det, det faktiskt går. Eh, kritikerna, menar ju att, eh, kritikerna till samtyckeslagen menar att det här har blivit alldeles för rättssäkert och det är alldeles för stora konsekvenser att ett ja, fyllehångel när du är 18 år eh, där kommunikationen inte har funkat fullt ut, att det ska leda till våldtäktsdom och fängelse. Att det här är helt orimliga konsekvenser. Eh, så uppenbarligen finns det en diskussion här som behöver föras i hur har samtyckeslagstiftningen eh, landat? Men finns det något element här? av, jag tänker den, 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 Som sagt var så, så trädde ju eh, samtyckeslagen i kraft där 2018. Det är året efter metoo, eh, hösten där, 2017. Och under metoo fanns det ju också en, det har, vi har ju varit mycket liksom självrannsakan hos medier och andra i efterhand. Och där lades ju en enormt stor tyngd vid vittnesmål. Och då var det som att vittnesmålen gick inte att ifrågasätta. De var heliga därför att de gällde sådana traumatiska upplevelser av övergrepp och så vidare. Eh, problemet blir ju när rykten och liknande sprids för att man vill skada någon, när det faktiskt inte är sant. Men det, det är, Jag tycker att det finns en slags släktskap. Vad tycker du Karin? Liksom, finns det en likhet i att man, tycker så, det är så, man sympatiserar så mycket med offret att det på något sätt man slirar ja, lite på beviskraven. Ja, alltså, man kan säga att innan samtyckeslagen trädde i kraft så, så var kanske problemet det omvända. Att det, var nästan, att det var väldigt svårt. och att De här mötena då, sexuella mötena sker ju ofta utan att någon annan finns närvarande. Det har varit väldigt svårt med bevisföringen. så att, nu, nu är diskussionen en annan, är det för lätt? att få någon fälld för våldtäkt. Ska man verkligen lita på kvinnans berättelse i alla lägen? Ja, det, är en, det, är, det är naturligtvis en väldigt svår diskussion. Och det krävs ju någon form av stödbevisning, att kvinnan kanske har talat med en terapeut eller en vän. Eller på något sätt gett uttryck för att hon, hon har varit med om någonting som hon inte ville. Så, så det är inte bara kvinnans berättelse utan det krävs någon slags sammanhängande historia från kvinnan och någon slags stödbevisning. Eh, men det som, som flera då, eh, juridiskt kunniga lyfter i, i Expressens granskning är att lagstiftningen också gynnar de som är språkstarka. Eh, och, och, eh, tror att män som kanske inte har svenska som modersmål har mycket svårare att hävda sig i den här typen av mål. Ehm, och att det blir mycket en, en, ja, en verbal förmåga. Hur övertygande är du? Hur trovärdig är du? Kanske mer än en fråga om hårda bevis. Det är klart att det här öppnar ju för en viss rättsosäkerhet, det kan man inte förneka. Anna-Karin Windham, har du någon kommentar till detta? Ja, jag eh, drar mig till minnes när eh, metoo rullade. Då kom det bland annat ett förslag, det var ju väldigt mycket olika idéer då om hur man skulle kunna, så att säga, tar anmälningarna om hand på bästa sätt. Och ett förslag var att man inom universitetsväsendet skulle få lov att anmäla anonymt och att den anmälan sen skulle hanteras och utredas mot den forskare, examinator, lärare som blivit föremål för anmälan. Och där finns ju precis samma dilemma och inbyggda problematik som nu läggs i dagen vad gäller samtyckeslagstiftningen, nämligen att det kan användas också som ett hämndinstrument. Det kan användas på lång, alltså när lång tid har förflutit så tar man ändå till det och i syfte skada en person som man kanske kommer på då att man verkligen inte gillar. Och den aspekten tycker jag är värd att tänka på här. Jag tycker också att det finns en parallell till Alltså när man skyndar igenom lagstiftning och inte har ett ordentligt eh, övervägande och underlag i fråga om, fråga om risker och konsekvenser med en lagstiftning. Vi har just fått en ny könstillhörighetslag eh, där kritikerna av den menade att här behöver vi lugna oss lite och ta in, göra en remissomgång till. Och jag vet att när samtyckeslagstiftningen gick igenom så kom det ganska eh, grundlig kritik från lagrådet, bland annat av att här vet vi inte riktigt hur denna kommer att slå ut. Det är för osäkra delar i den helt enkelt. Så tanken är väl lite grann att man ska ha funderat på det med en lagstiftning innan den går igenom. Um, och jag oroar mig nog särskilt för de unga. Det är ju en överrepresentation på just unga killar som drabbas av detta eller som blir fällda uh, mellan 18 och 20 år, om jag förstår det rätt. Och, uh, det är länder till eftertanke. En stark sak i, i de här reportagen, eller om det var i chatten efteråt det är att rapporten säger att, hon har pratat med jurister och domare som säger att de är mer oroliga när deras tonårsson går på krogen än när deras tonårsdotter går. På grund av att en felbedömning, mm. eh, när man är lite överförfriskad, då kan leda till våldtäktsanklagelser. Vidare Andersson, vad tänker du? Ja, lite det som Karin var inne på också. Alltså att, eh, vi, vi går ju från eh, en verklighet där man var mer orolig för sin dotter, till en verklighet där man är mer orolig för sin son. Så man har ju rört sig åt ett håll det är liksom våldtäkt, ändå. sannolikheten för att man blir fälld för våldtäkt har ökat mycket. Och det, det är i grunden positivt, naturligtvis. Och sen är det ju en väldigt, väldigt svår lagstiftning. Jag är ingen jurist, vare sig påhittad eller utbildad. Men alltså att de avvägningarna och att det ofta är bara två personer inblandade. och och då, det, det blir ju mer ett... Um, ja, trovärdighetsbedömningarna i berättelserna spelar ju stor roll. Mm. Och det gör det, och det. Det är ju domstolens uppgift på något sätt att väga av. Och vi har ju tre instanser där. Och det är jättejättesvårt. Men om man måste välja. Alltså att männen ofta, oftast blir fria. Att det är väldigt låga straff. Att det är väldigt svårt att bli fälld för våldtäkt. Till den situation vi har nu. Då väljer jag heller den situation vi har nu för tillfället. Men så kommer ju Expressens granskning här. Och den kommer att påverka. Och så kanske det flyttas, det blir bättre. Det är ju så det går till. Så inget heller fria än fälla när det gäller våldtäkter? Du hellre, hellre fälla än <laughs> en oskyldig? Ja, det är ett fruktansvärt brott alltså, som, alltså. Jag har ju läst om och talat med kvinnor som har blivit utsatta för våldtäkter. Utomhusvåldtäkter, gruppvåldtäkter men också kanske blivit våldtagen i ett eh, hemskt äktenskap i många, många år. Alltså inte kommer loss, inte blivit trodd. Då. Och vad det gör med människan, hur man blir helt förstörd. Alltså. Det, är, det är ett sånt övergrepp. Alltså, så... Karin? En väldigt positiv sak med samtyckeslagstiftningen är att den verkar ha fungerat normerande. Eh, en del av den här granskningen var att Jenny Strindlöv också pratade med ett gäng 18-åringar om hur de ser på eh, eh, Ja, hur, man, hur man möter det andra könet, så att säga i den här situationen. och eh, Det verkar vara väldigt, väldigt utbrett. Ja, men du, du ska liksom verkligen försäkra dig om att motparten är med på det. Eh, och du måste vara försiktig och du kanske inte ska ha sex när du är berusad. Man ska vara försiktig eh, och du måste läsa av och gärna flera gånger. Och det där kan ju låta lite främmande från en själv som tillhör en annan generation. <laughs> att Det är, liksom, det är den här, nästan avtalsslutat. Det att... Det är det återgång till kyskhet, det är söndagskolor gå i kyrkan ja, men, på söndagarna. Ja, men, men, man, man kan ja. dra lite på munnen och tycka att det här låter konstigt, om byråkratisering av den här sexualiteten som vi föreställer oss ska ha en mystisk dimension och, och, och kropparna ska sköta detta. så att säga. Men, och, och så för man in det här avtalet nästan, så, som, som känns väldigt oromantiskt. Men jag tror inte det är helt fel att unga män lär sig att vara lyhörd, Eh, observera din partner, eh, eh, var försiktig, ta hand om dig och den du är med. Eh, tänk efter lite. Alltså det är inte helt fel att den diskussionen faktiskt förs nu på allvar bland ungdomar. Eh, och, och att man förändrar sexualnormen, att, inte, att du kan inte vara ovarsam men tjej. Du kan liksom inte bara rusa på. Och är hon jättefull och är du jättefull, Om ja, då kanske ni ska vänta. Det tror jag faktiskt är en väldigt, väldigt bra effekt av den nya lagstiftningen. Så du tror att det kommer finnas en ung generation som, som blir fulla på fester och sen säger nej gud vi är fulla, nej vi kan inte ha sex. Ja, vet, men, men den här skräcken då att faktiskt bli fel ja. för våldtäkt, den kanske ändå kan, kan få folk att, att, att ja, faktiskt avstå. Sen är det klart man är inte rationell i de där diskussionerna, berusning, lusta, det är starka krafter, mm. självklart. Men ja, underskatta inte den här äh, rädslan att, att faktiskt åka dit. Men Martin Schultz äh, som faktiskt då är juridikkunnig, han öppnar ju sin kolumn i svenskan häromdagen för att man kanske ska ändra terminologin. Det här med våldtäkt leder lite fel i de här gråzonsfallen kan man säga. Och om vi har ju mätt de, juridiskt, alltså de juridiska domarna. Så att säga, skulle man mäta även hur nämndemännen har dömt så skulle det bli liksom ännu större röra i hur man ser på de här fallen. Så kanske leder också ordet tankarna fel i de här fallen att man skulle ändra hur de betecknas. Så han öppnar ju för det. Att man kanske ska modifiera lagstiftningen. Anna-Karin, du ville komma in. Ja, men jag tänker också att om man zoomar ut lite och tittar på mönster överhuvudtaget vad gäller ungas sätt att umgås, interagera med varandra och när de gör olika slags debuter i livet eller passerar olika riter och så, så vet vi ju att unga idag har mindre sex, dricker mindre, <laughs> <laughs> och gör mindre av det som vi tidigare har betraktat som någon slags vuxenblivande och att så att säga bygger sin, sin egen existens och testar och tänger gränser och så vidare. Och sett i det perspektivet, för att jag menar, vi vill ju inte att unga ska sluta ha sex, eh, så, så tror jag att det här att det förhåller sig på det viset som det gör nu med lagstiftningen och att det finns en reell risk att man råkar illa ut om man så att säga inte har dokumenterat den här frivilligheten från den andra parten att man drar sig för det väldigt mycket, att man håller igen och att man betraktar umgänge, nära umgänge och vad ska man säga, flört överhuvudtaget med den man har begärt till som farligt territorium att beträda. och Det tror jag är djupt olyckligt. Jag, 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 jag reflekterar mycket över det, över hur, jag är ju tonåringar själv, hur, i, i, hur liten grad de umgås på det sätt som för mig var naturligt när jag var i samma ålder. De umgås ju digitalt naturligtvis då, men just det här att man liksom tränar sig på varandra, tränar på att läsa av och förstå signaler. Jag befarar att det här sätter ännu mera skräck i unga för att faktiskt närma sig den andre. Eh. En reflektion som jag har haft också i, i samband med den här granskningen är ett av fallen då som du beskrev Nina inledningsvis. Det, det handlar om, om den här tjejen som är ja, ett fyllehångel på krogen. Och, De är 18. Och, ja, hon är oskuld och eh, hon får då ett, ett finger upp i sig. Hur hon först tänker att ah, det där var inte så härligt, eller oj vad, vad hände, det där kändes inte bra. Alltså, hon, hon kände obehag. Men, hon, hon, ja, hon, det var inte mer än så. Men sen möter hon en omgivning som säger så att det här allvarligt, har blivit våldtagen, nu ringer vi mm. polisen. Eh, och när hon väl får den här domen så tänker hon så, va? Jag tänker att det var våldtäkt. Att jag inte förstod, att jag var med om detta allvarliga. Alltså det, det finns ju en baksida av det också, att, att man betraktar kroppen som så oerhört helig. Och, och att man minsta... ja, Att det att, att liksom går för långt i detta. Att, att, att man inte kan gå vidare. Men man är ju med om saker i sitt liv som, inte, som man inte tycker var 100 procent och som man, ja, man kanske ångrar lite. Men att man blir indragen i det, fastnar i det och sen ska hon må jättedåligt över detta. Det blir ett trauma nästan? Ja, det blir ett trauma för någonting som inte riktigt var trauma från början. Så det där tycker jag är väldigt intressant. Att vi nästan trycker på traumat i, i vissa det av de här fallen. Det är också intressant just för att just den killen, Sebastian hette han i, i artikeln. han är 18, han går tredje året i gymnasiet och har inte varit kriminell eller någonting tidigare, Det var i alla fall inte vad framgår av texten. Och detta händer, det var naturligtvis inte bra, men hon upplever i efterhand att det var en våldtäkt. Han döms av tingsrätten en månad före studenten till tre års fängelse och skadestånd. Mm. Alltså det är helt otroligt. men Vi har ju minderåriga som skjuter ihjäl folk, slakta folk hur som helst på gym och så vidare. Och som får liksom lindrigare i domaren så. så. Så jag tror att det är någonting i det också, att det blir på något sätt krocka med, med allmänna rättsmedvetande. Jag tänkte gå vidare till nästa ämne om inte Vidar vill säga någonting mer. Fäll dem allihopa ja. på vaga <laughs> indicier. <laughs> nej, nej, ab absolut inte, vi kan gå vidare. Men jag menar, det här är ju en process i rörelse. Det, är liksom det jag menar. Och så är det ju mycket lagstiftning. Och man hade ju bråttom här. När man, man hade för om precis som man har är inne på. Man skulle ha tagit en runda till naturligtvis. Man ska ofta ta en runda till. i sådana här viktiga saker. Sen kan man ändå aldrig fånga in allt. Det är bara det jag vill säga. Det är klart att pendeln har slagit iväg. Att få ett treårigt straff på det här viset. Precis med de liknelser du gör. Menar, det blir jättekonstigt i många människors ögon och i mina ögon. Så det är klart att det här behöver reformeras och förändras. Vad jag bara ute efter är grunden. Alltså att, att människor som begår övergrepp mot andra människor att de får lättare att fällas. Det tycker jag är bättre än att de inte fälls. Mm. Vi ska kasta oss till någonting helt annat. Nästa ämne handlar om akademisk frihet. Det är ett otroligt krångligt namn på en myndighet, UKÄ brukar man säga, publicerade i förra veckan rapporten Akademisk frihet i Sverige. Den hade gjorts på uppdrag av utbildningsministern Mats Persson och visade bland annat att 53 procent av 10 000 tillfrågade forskare, doktorander och lärare med enkät då, 53 procent svarade att den akademiska friheten utmanas idag. Och av de forskare som har svarat att det fanns utmaningar så är det 33 procent som säger att de har bytt forskningsfokus på grund av detta. Och 26 procent att de undviker att forska om vissa ämnen som anses kontroversiella. Anna-Karin Windham, du har ju följt den här utredningen och den här frågan eh, länge. Kan du mm. säga vad du tycker om den här rapporten? Jag läser den och noterar att UK är, gör en ganska tydlig reflektion eller poäng av att lärosätenas egna svar, alltså när universitetsledningarna har ombetts att redogöra för hur de vaktar fri kunskapsspridning och fritt kunskapsökande. så beskriver de en verklighet som inte stämmer överens med det forskarna sedan svarar i enkäten. För enligt universitetsledningarna så finns det inte den typen av hot eller tryck som forskarna, och lärarna och doktoranderna uttrycker när de besvarar enkäten. Utan ledningarna ser det som att man har skrivit på de där internationella överenskommelserna, man har en vision, man har en värdegrund och i alla dessa står att den akademiska friheten är viktig. Och dessutom så säger man, man har, säger man att man har kollegialt styre och så vidare. Då. Medan det som framkommer i den omfattande enkäten är att man inte alls känner av att det finns ett sådant skydd. Man känner inte heller att det kollegiala styret är det normerande utan det är snarare ett slags New public management new public management-regim som gör att det också begränsar den akademiska friheten för den enskilde forskaren. Så att jag ser ju att i den här enkätstudien finns flera resultat som är allvarliga och som bör föranleda några slags åtgärder från universitetsledningarnas sida. Uppenbarligen står de inte riktigt i kontakt med den verklighet forskarna befinner sig i. Men det har tolkats på lite olika sätt för att eh, det har varit mycket fokus på att just den politiska styrningen anses vara ett hot mot akademisk frihet. Men hur ska man tolka, vilken politisk styrning talar man om? Är det, liksom det den här kritiken från höger att det är en vokkultur som bidrar till, till att människor förlorar sina positioner, blir cancellerade? Eller är det en politisk styrning från den, den borgerliga regeringen eller regeringen som vi har nu? Att, att, att liksom politikerna helt enkelt är för klåfingriga? Hur? Mm. Vad tänker du? Jag tror att de forskare som har svarat här inte har ett så kort perspektiv. Naturligtvis kanske några svarar att de vänder sig mot det som den sittande utbildningsministern har gjort och de initiativ han har tagit. Men de allra flesta av de som är tillfrågade här har ju ett längre perspektiv på hur den politiska styrningen har verkat och begränsat ibland den akademiska friheten. Så att det är nog ett, ett, en styrning eller en politisk klåfingrighet som har kommit i många olika färger och som på olika sätt då har begränsat de möjligheter en forskare upplever sig ha att formulera forskningsfrågor på egen hand, utan att man har istället då blivit puttad i en riktning där det är vissa ämnesområden eller samhällsutmaningar det är väl en sak att man leder en forskare i en sådan riktning för att eh, regering, riksdag behöver den typen av expertunderlag. Som klimatet att, och, till exempel? Ja, mm. eller, ja, precis, eller gängkriminalitet, klanstrukturer och så vidare. Det, det kan man tänka sig att man så att säga säger att man behöver ett underlag kring. Men att också föreskriva perspektiv eller teoririktningar, det är en styrning som har varit påtaglig under ganska lång tid. Så jag läser i resultatet som att det också är en kritik mot den typen av ingrepp i den akademiska friheten. Att man ska friheten. vara normkritisk, jämställdhetsintegrerad? Ja, jämställdhetsperspektiv, genusperspektiv som mm. konstant närvarande i forskningens genomförande. Det är ju formuleringar som vi har haft sedan 2016 och Vetenskapsrådet. Redan under Bengt Westerbergs tid så fick genusperspektiv en, en, en liten gräddfil i relation till andra perspektiv därför att man ansåg det vara särskilt viktigt. Så att Som jag sa, det är liksom politiker av olika färger som har varit inne och kladdat på den akademiska friheten och jag ser enkätresultatet som att det är en reaktion på det. Mm. Vidar Andersson? Ja, jag läser ju debatten och den här rapporten från UKE på ett lite annorlunda sätt kanske. Men det, alltså det här är ingen värld jag känner igen. Jag har varit på universitet och högskolor med för att hålla möten och sånt där. Men jag har aldrig studerat där. Eller någonting sånt där. Men det som slår mig ju i diskussionen här också. Det är att, jag menar, är de, är de väldigt mjäkiga de här? Alltså... Klart, som har de här, de här ja, hälften av 10 000, ja, menar, du? Jo, jo, men jag menar, Vad är motstånd? Jag menar, det, det är klart man måste vara beredd att ta motstånd. Och det beror ju på om det liksom är så att om du inte gör så här så får du sparken och så vidare. Och det tror jag få universitets och högskoleledningar kan bete sig på det viset. Utan man får väl stå på sig om man verkligen vill forska om de här. Men det är inte så lätt. Jag kan ju berätta det. Gör man någonting som verkligen går emot strömmen och utmanar eh, personer i eh, den akademiska toppen genom att, mm. så att säga, eh, påpeka de eh, dogmatiska inslag eller de mekanismer som, som tenderar att tysta ifrågasättanden, så, så har man en mindre angenäm tillvaro. Och jag håller med dig, vidare om att det, det ska man banne mig klara. Men många vågar inte det ändå, utan man tänker att nej, jag, jag, jag gör det smidigt för mig istället. Jag kör på den här linjen som forskningsledaren föreslår eh, och så har jag säkra forskningsmedel fyra år framåt. Hellre det än att hamna i någon slags eh, isbox. Jo. Jag kan förstå det alltså men, och det är inget särskilt då för akademiker och forskare. Vi är ju flockdjur och väldigt anpassningsbara vi människor. Det, det, det är inget snack om den saken. Men jag tänker mig att man ställer lite högre krav på de här som ska forska och liksom, vi har den särskilda rollen att på vår allmänna bekostnad forska om viktiga frågor viktiga samhällsfrågor breda, breda frågor och smala, smala frågor. Att de har lite mer jävla namna. Alltså att man, att man verkligen vill göra det här. Jag menar du eh, bjöd ju motstånd. Eh, jag tänker på konstfack. Jag menar, de stiger ju fram de här som, som tar för sig och som står på sig. Och I längden får de ju ett mycket bättre forskarliv. De allra flesta, är jag säker på. Och de gör stor samhällsnytta. Och jag vill ha fler sådana helt enkelt. Det, det kan ju vara ett väldigt högt pris. Och jag tänker För många människor så handlar det ju helt enkelt om att kunna betala ränta och ställa mat på bordet och sådär. Anna-Karin Windhamn, alltså hur, om man väljer ett så kallat kontroversiellt ämne att forska om som just då anses kontroversiellt, alltså vad kan konsekvenserna bli? Eh... Ja, det är ju det som man då kan beskriva som någon slags cancellering eller att man helt enkelt inte får den typen av inbjudningar som annars är standard när man kommer med ett resultat eller driver ett projekt som är av en hög angelägenhetsgrad i relation till de samhällsdiskussioner som pågår och så. Och jag vet att Bo Rådstein bland annat har påpekat att det kanske är så att vi inte finner fall av cancelleringar därför att de svenska akademiska miljöerna överlag är tämligen just likformade eller homogena. Så att det är inte så att man så att säga då man vet med sig att man har en annan förståelse, vill använda andra teorier, eh, en annan metodik än det som har blivit normen i en viss grupp, då söker man sig inte till den, det sammanhanget utan det. Man, man väljer kanske exit istället. Vilket också många av forskarna som är tillfrågade i UKS enkät säger att det är det man överväger när man så att säga känner att taket sjunker ytterligare eh, och det, det finns en risk för dels självcensur men också att man då helt enkelt lämnar akademin. Det blir en, en naturlig utsålnings situation på något sätt. Jag tänkte vi, vi, Ann, Karin Olsson, vill du kommentera? Ja, jag känner mig lite, lite kluven i den här diskussionen. Och för ena sidan avskyr jag det här med, med politisk styrning och att, att friheten krymper, inte bara för akademiker utan även för lärare. att Allting är väldigt, idag, det, det, ska, det ska boxas in och man ska bocka av och så vidare. Större frihet tror jag att de här människorna klarar av. Gärna mer pengar till grundforskning som inte är Uh, ja, inmallat hur det ska vara. Uh, och jag ser också naturligtvis de här fallen av cancellering och lågt i tak och så, självklart. Uh, samtidigt ska vi bara komma ihåg att den här studien visar ju också att, att i allmänhet är ju friheten väldigt stor uh, på svenska universitet. Alltså det är ett väldigt gott i en internationell jämförelse så står Sverige väldigt väl vad gäller akademisk frihet. Man ska bara komma ihåg det så man får rätt proportioner, tycker jag. Och Studien visar väl också att styrningen kommer mest från medelstilldelningen, alltså den politiska styrningen, etikprövningen som är förfärlig i sin utformning. Alltså Det är flera komponenter. Och sen tyckte jag också Vidas perspektiv var uppfriskande. Jag, på er. jag tillbringade tio år i Lund själv. Inte alla de åren på universiteten utan även i gymnasiet. Och var väldigt formad av den miljön och hade så höga tankar om akademin och akademikerna. Att de var så otroligt högstående människor. Och nu har man ju fått mer perspektiv på det. Och jag är så glad att jag inte blev professor. Ja, jag tycker det verkar vara en väldigt på vissa ställen en väldigt hämmande miljö. Så glad att jag hamnar i journalistiken. istället. Men, men man kan ju också lägga till där att det som är slående då- eh, är ju att en, en av de rektorer som har uttalat sig apropå resultatet av uks granskning är Hans Adolfsson, som är snart avgående rektor vid Umeå universitet. Eh, han var väldigt eh, frank och tydlig i sitt remissvar där han eh, försökte näpsa till Mats Persson och säga att eh, använd inte sådana där ord som cancel och woke och så, sluta politisera. Mm. Och eh, nu bröstar han sig eller gör sig bred och säger att det är ju helt uppenbart att det inte finns någon cancelkultur. Och tycks då tillämpa någon slags selektiv verklighetskontakt här med sitt eget lärosätt, eftersom det är just vid Umeå universitet som vi nyss hade ett fall av cancel där historikern Jonny Hjelm blev av med en sommarkurs på grund av att kollegor utsatte honom för en hetsjakt i sociala medier och han blev ett arbetsmiljöproblem, inte de som hetsade mot honom. Så att Det hade man liksom inte riktigt förmåga att hantera vid Hans Adolfssons eget lärosäte. Men någon cancel är det i alla fall inte frågan om, enligt mm. honom. Just det, det var en kurs i, i samisk, om det var historia eller någonting med samer var det. Och han är själv inte same. Så Nej, det var precis. ett av problemen. med den. Ja. Eller problemen, det, som aktivisterna tyckte var problematiskt. Um, just Precis, det där är intressant också. Eh, att Jag tycker ofta i debatter och sådär eh, om, om akademin och just de, de faktiskt eh, begränsningar av den akademiska friheten som finns genom att det, det finns liksom en flockmentalitet. Där är det ofta så att just de som själva tycker helt rätt, helt mainstream, de upplever överhuvudtaget inte detta. Och så jag, och jag, jag tycker att det verkar vara äkta upplevt att de tycker att cancelleringar är ett hjärnspöke mer eller mindre. Så det är bara intressant, om man är helt, helt rätt i sina värderingar för, för det som just då gäller, då, då ser man det helt enkelt inte tror jag. Okej, eh, vi, vi gillar utredningar idag. Vi ska gå vidare till nästa utredning. <laughs> nämligen Public Service-utredningen som kom bara ett par dagar eh, före, eller om det var efter, kom i samma veva i alla fall som utredningen om, eller rapporten om, akademisk frihet. Nu ska vi se, heter den Public Service-utredningen, Karin? Um, ja, den kanske har någon mer formell titel. Jag vet faktiskt jag inte. Men, ja. vi, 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 vi kallar den så. Den det känns om... som att varit på Lex att <laughs> Hur var det nu igen? Nej, men, eh, vi, vi kallar den så. Och den handlar om hur de tre public service-bolagen, SVT, SR och UR ska regleras från 2026. Eh, ett av förslagen är ökad samordning. Och det betyder väl egentligen i praktiken, och ja det kan vi ju tala om Karin Olsson, det här är ju ditt expertområde, men att öka samordning låter ju som att man vill att de ska närma sig varandra och vem vet om en sammanslagning kan ligga i korten. Utredningen vill också att man inte har så mycket närvaro på sociala medier och tidpartierna vill också sänka uppräkningen av anslagen till public service. De får ju över 9 miljarder. Va? Mm. Karin Olsson, är detta ett hot mot demokratin, de här förslagen? Nej, det är det såklart inte. Man kanske ibland kan tro det med tanke på hur alltså public service har en tendens att bli väldigt självupptagna när det är sådana här tider det ska komma nya, <går> nya besked om framtiden. Att det handlar om varenda panel om public service framtid och eh, Sveriges demokrati. Så det kan man ju fnissa lite åt så där vi, när man står vid sidan. Och sen å andra sidan, det är klart att public service är viktigt eh, och det spelar stor roll hur väl de här bolagen mår för, för ja, den journalistiska hälsan i Sverige. Men det var väl inte den här stora bomben när utredningen kom. Det är ju inte så att, att bolagen äventyrade, uppdraget är inte radikalt förändrat. Det är ändå tämligen försiktigt. Det man, kan, man kan sammanfatta det med att det, liksom, det snålas lite. Um, så att de kommer ju behöva krympa sin verksamhet, um, de kommer behöva utreda om de ska slå samman SVT och SR. Så att, och de kommer behöva vara lite försiktiga i hur de konkurrerar med kommersiella medier. Det får man ju se hur de tolkar sen. De här skrivningarna, tidigare har det inte gett så stor effekt. Man ser att de, de ska inte göra webbtidningar, sägs det. Det gör de ju idag och det tror jag de kommer fortsätta göra. Sure. Åtminstone SVT mm. tror jag. Så att det, där, det där verkar svårt att förändra. Och det sätter konkurrensen lite? Det blir fel med kommersiella aktörer ja. som expert. Till Precis, det är klart att det blir väldigt svårt att konkurrera med en nyhetsapp som SVT Nyheter som inte behöver reklam, som har enorma resurser, som skriver texter till allting som är långa, de har skrivna analyser, skrivna recensioner, de har startat en tidning. Det är mm. det de har gjort. Tycker du att public service-bolagen borde slås ihop till en enda? Jag tycker att uh, UR kunde väl vara en del av SVT, tycker jag. tycker men jag tycker faktiskt inte att man ska slås slå samman um, SVT och SR. Jag är emot det. Uh, och det beror faktiskt på det som vi varit inne och talat lite om att Sverige är ett ganska ängsligt land. Vi har en tendens att hamna i ja, lite lågt i tak, konsensuskultur. Och då tror jag det är så otroligt viktigt med redaktioner som konkurrerar med varandra och där det kan växa fram olika redaktionella kulturer. Och Jag tycker faktiskt att SVT och SR har lite olika ambition för sin journalistik. SR är mycket mer nördig och highbrow skulle jag säga. Eh, i jämförelse med SVT, de har en lite mer kommersiell touch, lite folkligare, lite mer alla ska med, lite mer trendkänsliga. Lite snyggare. Ja, SR är lite, oh, SR är lite <laughs> mer konservativa, satsar på lite andra saker. Och jag tycker de här skillnaderna är bra. Eh, och jag tycker att vi i Sverige kan ha råd att ha ett, och som nu det fungerar ju väl. Varför ska man förstöra något som fungerar väl? Eh, och det kommer också bli så att radion skulle ju lida av att slå samman med SVT eftersom tv-produktion så, drar så mycket resurser. Så att alla de argumenten, ja men det är ett bolag där i, i Danmark och det är ett bolag i Storbritannien. Är, ja, skitsamma, vi kan väl ha två, det fungerar väl här. Och vi är ju faktiskt i en mediesituation där ja men lokaltidningarna har jättesmå resurser. Vi har... Ja, om inte en tidningsdöd så i alla fall en tidningsutarmning. De kommersiella medieföretagen är inte helt igenom den digitala omställningen. Antalet journalisttjänster i Sverige krymper, alltså de blir färre och färre. De kommer att fortsätta bli färre ett tag till. Men kan vi inte då upprätthålla att SVT och ett S De här samordningsvinsterna, gemensamt HR och gemensam VD. och bara, ja, en viss besparing, men är den så stor att det, att det är värt det? Jag, jag tvivlar på det. Så jag är faktiskt en varm förespråkare för att man vårdar de här två public service -bolagen. Det här var så, med sån en fas och så, så övertygande. Så, vidare Andersson, jag hoppas på att du tycker något annat. Men jag, jag, jag tvivlar. Men Nej. säg, vad tycker du? <laughs> du tycker vi ska kanske ha ännu fler bolag? Nej, alltså, det är en väldigt stark argumentering. Jag har inte tänkt om det där banorna faktiskt, som, som Karin gör. Så här får man gå hem och, och tänka efter. Jag har ingen fast uppfattning här om man ska slå samman bolag eller något sånt där. Men... Jag, jag läser Jörgen Wittfeldt som skrev en krönika om det här. Han är och, chefredaktör på ja, tidningen och, och, Kvartal. Ja, och han kommer ju från SR. Ja, större delen av sin ja. yrkesbana har han tillbringat på Sveriges Radio som en profilerad mm. P1-programledare. Ja, visst. och han beskrev väldigt in, intressant att, liksom att i en bidragsfinansierad värld, och där handlar det inte bara om public service, utan jag menar, då när det är dags för anslagen så ingår det i, det är vdns plick nästan. Att säga gud vad lite pengar. Vi, här kommer, vi går på knäna. Vi kommer få lägga ner allt som är populärt. Och oj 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 vad eländigt. Man måste förstå det. men ett kommersiellt företag som man nu leder. Och är med på. Där får man ju. När det blir problem. Då måste man försöka anpassa. Rationalisera. Effektivisera. Och för att med mindre pengar kanske kunna göra ännu mer. För att få mer kunder. Det finns olika sätt att vara. Men alltså, jag är en stor vän av public service. Och, och jag menar, det var inte den stora bomben som Karin säger. och Det var alltså, mot bakgrund av jag menar, det finns ju problem här så som samhället har utvecklats. Att, eh, både SOM-institutet, Fokus har haft en stor undersökning där också. Att, att Missnöjet med media och inte minst public service är ju markant mycket större hos de som ser sig till höger mycket eller lite till höger än hos de som ser sig mycket eller lite till vänster. Och det är en obalans som man inte kan vifta bort och det gör man heller inte. Men med tanke på det så har ju man Alltså från regeringen har man ju bromsat Sverigedemokraterna som har varit mest missnöjda kan man säga, i de här undersökningarna i varje fall. Så bredden är kvar, liksom det ska inte skäras in eh, Eurovision och alltihopa här ska vara kvar och så, allsånger och allt vad det är. Så den här utredningen tror jag den stärker den stärker public service i en svår tid. Anna-Karin Windham, du är i alla fall inte åt vänster. Vad, vad säger du om den där kritiken att eh, många som tycker att public service är alldeles för stort, men framför allt att det är alldeles för vänstervridet? Att rapporteringen, att, att liksom, summan av kardemumman är att det ändå blir en, en vänsterlutning i deras material. Va, vad säger du? Ja, jag noterade ju i utredningen att eh, en del som faktiskt förändras något i alla fall mot innan är ju att det här så kallade speglingsuppdraget förändras. För det är väl just kring det och kring skrivningar om att jämställdhet och mångfald ska speglas i programinnehållet och i programverksamheten överhuvudtaget. Där sker en justering i formuleringen som gör att det liksom Jo, jämställdhet är fortfarande viktigt, men det är ingen specifik skrivning om att det ska vara genomgående då i programverksamheten. Och där tycker jag det finns en parallell till den diskussionen vi hade tidigare på akademisk frihet och så, va? om vilka typer av skrivningar i regleringsbrev och uppdrag som tenderar att då begränsa det, det oberoende eller det friutrymme som myndigheten eller verksamheten, i det här fallet då, SVT och SR, ska ha. Så där, jag menar den kritiken som har varit kring hur speglingsuppdraget där en variation i befolkningen ska speglas... Nu ska det, det i stället att hela befolkningen ska speglas. eller något liknande något Där man då ofta har eftersträvat någon slags okulär mångfald Alltså hudfärgs... Ja. Mm. Jag ska se när jag slår på eller tittar på TV att det här, här är det verkligen mångfald. Medan då en eh, mångfald som går utöver det mina ögon kan uppfatta och eventuellt mina fördomar och istället då få grepp om en bredd i form av åsikter, erfarenheter, eh, syn på livet och samhället. Där har man inte varit lika skicklig att kunna spegla befolkningen. Menar jag. Eh, och jag tycker också att den kritiken då mot, där man säger att det här är en slakt och bla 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 och så. Jan Skärman sa att detta är en urbanisering av SVT och public service och sådär. Ja, då kan man ju lite som just Jörgen Wittfeldt som vidare eh, refererade till, fråga sig eh, om det är säkert så att eh, staten som media, dominerande aktör är garanten för en, ett demokratiskt och fritt samhälle. Man skulle ju kunna liksom tänka sig att det finns andra aktörer som kan vara, stå som en, en eller där, där andra aktörer i alla fall är, är lika, liksom på samma nivå eller är lika så att säga dominanta då, eh, tar samma plats, säkrar den bredden vi som medborgare vill ha eller behöver för att kunna göra oss en upplyst uppfattning om sakernas tillstånd. Mm. Ja, Intressant. Vi ska gå vidare till det var ju väldigt summariskt. <laughs> om alla känner sig nöjda med public service så jo, lämnar eller, vi. Eller kan ja. jag bara få lägga till en sak? Ja, det. Det, det här med då vänstervridningen och sådär. Ja, det är uppenbart att de här personer som röstar till höger och som har låg tillit till samhällsinstitutioner, de har heller inte förtroende för public service. Så att säga. Och det finns ju diskussioner om föra här. lyckas de spegla alla perspektiv. Och jag själv har genom åren stött mig lite på att, att samhällsproblem ofta landar i de behöver med pengar, det är slut på resurser. Det kan man ju känna är lite vänster. Så att säga. Men jag orkar nästan inte föra den diskussionen längre. För att den här, poli, den, här kampan den här giftiga kampanjen som drivs mot public service idag och mot journalistiken i allmänhet, den har blivit så otäckt tycker jag. Att den nästan inte går före den här normala, vettiga mediekritiken längre. Den här överdrivna liksom, kampanjen som pågår hela hela tiden. att... Eh, det är totalt vänstervridet och journalister är i maskupi med varandra och vi mörkar och vi döljer och vi är korrupta. Alltså det här, det här sköljer ju över mig i sociala medier varenda dag. Och Det här är så överdrivet och det är så farligt för tilliten till medier. Så att det har faktiskt skadat den här rimliga mediekritiken. För Den, den, den blir så mycket svårare att föra när det här liksom giftet får sig fram bredvid. Den uh, radikaliserar dig åt andra hållet? Ja, och, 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 och generellt ska vi bara... Liksom, jag tycker både SVT och SR är så fruktansvärt bra. Alltså De är så fruktansvärt mycket bra journalistik. Uh, jag är liksom imponerad varenda vecka och grejer jag ser och hör. Uh, och jag tycker särskilt att SVT har ju varit jättebra är jättemodiga i vad de vågar göra för program. De har liksom Svenska nyheter som verkligen skojar till höger och vänster på ett jättevågat sätt. De har vad heter det, Invandrare för svenskar som också är ganska fräckt. De, de har Herr Talman. De startar det här debattprogrammet Teodorescu Alltså Jag tycker SVT är skitmodiga och vågar verkligen spegla många perspektiv. Ja, Eh, to be continued kan man ju säga i, i den frågan. Nu ska vi kasta oss över någonting helt annat igen. Häromdagen erkände Norge, Spanien och Irland staten Palestina. Kritikerna ser det som att de här länderna belönar terrororganisationen Hamas för att de genomförde den blodiga massakern och kidnappningarna den 7 oktober förra året. Författaren Salman Rushdie gick ut häromdagen och sa att en palestinsk stat, det skulle i dagsläget helt enkelt innebära en talibanstat i likhet med Afghanistan, styrt av det islamistiska Hamas. Vidare Andersson, är det rätt att erkänna Palestina eller är det fel? Ja, det kan vara rätt. Det kan vara fel. Alltså, man ska ju se, det här är ju en, precis som när Sverige erkände Palestina 2014. Det är en politisk flaggviftning. Alltså ja, 2014 såg det lite bättre ut än vad det gör idag. Jag menar, man ska ha en regering, man ska ha kontroll över sitt territorium. Och, enligt enligt folkrätten, och Palestina är ju så långt ifrån att vara en stat. Som, som möjligt. Men att erkänna Palestina, alltså huvuddelen av FNs medlemsländer har erkänt Palestina för jättelänge sedan. Det är, tror jag 143 länder nu, när de här tre. Men att man gör det just i kölvattnet av den här massaken, är ja. det inte helt enkelt att belöna? och säga? För ingenting har ju gått åt rätt håll. Det är ju korrupt, Hamas har suttit sedan 2005, det är en islamistisk mm. styre. Absolut. Absolut. Alltså det, jag har stor förståelse för den eh, för en uppfattning, det, ska jag säga, det var nog mina första tankar också, jag tänkte vad håller de på med? Men alltså när man försöker att sätta sig in i det här lite mer och ser hur läget är där, så vare sig Norge, Irland eller Spanien är ute efter att krama Hamas. Det, det kan man inte påstå. Jag menar, det, blir inte, det blir väldigt osakligt. Men kan Utan... de ha en naiv föreställning om vad det där ska kunna... Nej, jag tror inte det är naivt. Alltså, för jag, jag hörde här på en analys på SVT också, Stina Brongren, de har menat att det rör på sig. Det kan vara så också att det är fler. Det kan börja röra på sig i Frankrike och Tyskland också. Till exempel. Och det gör man ju heller inte för att man vill svika Israel eller att man älskar Hamas. Utan man, det blir en, en, ett annat sätt att utöva politisk påtryckning alltså på de demokratiska krafterna. Det handlar också om att det israeliska folket känner starkare push att kunna välja sig en, en, en mer mittenregering, eller något sådär, mer resonabel. Nu har man ju en regering som är extrem, det kommer man inte undan. Och, och också de och det, är ju det, det finns extrema inslag i regeringen. Hela Absolut. regeringen är inte extrem. Nej, nej, nej. Men det nej, finns... De har nej. en högerextremistisk extremistisk Javisst, mm. ja, ja, och man måste mm. se. Och då är ju Israel en demokrati så folk kan välja sig. En ny regering, till exempel. Den möjligheten finns att man pushar på där. På den andra sidan är det ju oerhört mycket svårare. Jag menar, Hamas är en diktatur. Det är liksom Muslimska brödraskapet. Du har Iran. Hela det här. Alltså Det är ett... Um, Omgiven av diktaturer som inte har det minsta intresse av att det skulle bildas en sekulär demokrati så säga, som heter Palestina. Så det stora motståndet på det det kommer ju från mycket de arabiska diktaturerna. Och, men det här... Jag, jag tolkar det så här att Eftersom jag inte tror att de här länderna ser framför sig att Hamas skulle kunna vara, skulle kunna vara de som leder en, en, en palestinsk stat i en, en tvåstadslösning, så är det här ett sätt att trycka på. Jag tror att det rör på sig. Det pågår väldigt mycket när man läser fackpress. Det pågår, pågår väldigt mycket överläggningar, diskussioner, förhandlingar bakom de här kulisserna. Och jag, jag, jag tror att de här erkännandena handlar om att man vill trycka på och stödja de demokratiska krafterna. Jag kan inte se det på något annat sätt trycka på stödja demokratiska krafter. Finns det någonting som tyder på att Hamas skulle frivilligt kliva av makten i Gaza? Karin Olsson? Nej, det finns ju inget som, som tyder på det. Eh, när Sverige erkände Palestina så tyckte jag att ja, men det finns ändå en poäng att sända en signal om att det finns ett hopp om en tvåstatslösning. Och, eh, och Man kan ju faktiskt ju resonera på samma sätt eh, även idag, eh, även om det är en väldigt svår eh, och, och hemsk situation idag. Eh, men, men på något sätt, ja, men vad, vad är alternativet till eh, två stater? Va, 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 ja, vad är det då? Alltså, situationen är ju så komplicerad så man nästan inte orkar formulera sig kring det här ämnet för att det, det känns nästan hopplöst. Eh, men, men jag menar, sk i något läge måste man ju få till en samexistens här. Det, det finns ju inget annat sätt. Menar, ska, ska man fördriva alla människor från Gaza? Det kan man naturligtvis inte göra. Alltså, det, det, det måste ju till ett hopp om att det någon gång går att, att leva Men om det blir en, sida en islamistisk stat? som för Ända sen 7 oktober och dessförinnan också så har det ju regnat ner missiler dagligen mm. i Israel. Ja, nej men vi, absolut. <laughs> Absolut! Anna-Karin Windham, det här är ett jäkligt kan svårt ämne. Kan inte Anna-Karin Anna lösa detta? Ja, Anna -Karin, Tack för förtroendet. där du är? Olofs Torp. Olofs Torp, ja mm. precis. Utanför Göteborg. Nej, men jag tänker så här, väl, att jag förstår ändå inte riktigt hur Norge tänker sig denna handling som en... Freds, en, en, en markering som på något sätt ska så att säga, skjuta fredsförhandlingarna i rätt riktning och påskynda den process som Vidar bland annat nämnde då, där han ser ljuspunkter och har hopp. För att Norge har ju tidigare spelat en roll, betydelsefull roll i just den typen av förhandlingar men nu kan de inte längre ta den rollen därför att Israel kommer inte att acceptera dem som part längre i och med att de har gjort det här erkännandet. Så att det, jag, jag ifrågasätter väl lite den här typen av markeringar. Om markeringen som sådan kan man tycka, jo, det är för att ni tror på en tvåstadslösning. det gör de flesta. Men är detta då en, ett erkännande som för oss närmre det givet hur sakernas tillstånd ser ut just nu? Att tajmingen är onekligen lite udda. Mm. Mm. Och sen ska man komma ihåg bara att det finns också alltid inrikespolitiska dimensioner i det här. Alltså det finns en, ett tryck i de här länderna, inte minst i Spanien men även i Norge, jag vet inte hur det ser ut i Irland, på att man liksom ska stå på Palestinas sida. Och re regeringarna i Norge de, de ligger väldigt illa till opinionsmässigt. Jag vet inte hur det är. Spanien har väldigt besvärligt också. Så det, det finns sånt också. Det finns det alltid. Ett element av att man vill ligga bra till. på Hemmaplan. Um, ja, vi kommer inte kunna lösa den konflikten heller idag. Och vi ska avsluta. Istället för att avsluta i, som vanligt i Fokuspodden med någonting dystopiskt. Allting kommer gå åt skogen. Så tänkte jag att vi skulle ägna oss åt någonting som jag häromdagen läste på ni Tydligen är en årligen återkommande debatt. Vi sitter nu i den här lilla plutstudion utan fönster. Men utanför så skiner solen. Och den här årliga debatten är en shortsdebatt. Kärnfrågan i den här debatten är hur man ska vara klädd på jobbet med sommarshortsen som den yttersta symbolen för slarvig klädsel och förfall. Så jag vill fråga er, och det här har tydligen pågått år efter år. Olika tidningar går ut och skriver saker om shorts och män i shorts framförallt. Jag skulle vilja fråga er i panelen avslutningsvis. Hur bör man vara klädd på arbetsplatser och då menar jag sådana som vi jobbar på, kontor. För jag menar vissa arbetsplatser, gruvor och så vidare, behöver ju en viss typ av skyddsutrustning och funktionskläder och så vidare. Anna-Karin Windham, jag vänder mig till dig eftersom att jag vet, och våra lyssnare eventuellt också vet, att du, du har en känsla för stil. Oj, man tackar. Ja, i den här frågan så säger jag att man ska klä sig ungefär i nivå med hur chefen klär sig. Där sätter man ribban för en arbetsplats. Att om chefen okejar shorts genom att själv bära det, jag kan ifrågasätta det, jag är inte för det, men då har man sänt en signal om att det fungerar här. Sen så tycker jag min personliga uppfattning är att alla generellt bör skärpa sig vad gäller hur man klär sig och betänka hur mycket hud man exponerar och hur mycket svett man exponerar andra för i stadsmiljö, på bussen eller i affären och framförallt på jobbet. Jag har själv varit med om det där några gånger att man liksom kommer in till någon på kontoret och så har de oerhört lite kläder på sig, shorts endast exempelvis. Och jag hade i alla fall för min del väldigt svårt att föra ett resonemang om den utredningssaken då gällde. Var det här med... på universitetet? Ja, det var det. Det var på ett, ett kansli jag arbetade på för länge sedan där en äldre herre såg det som sin rätt och frihet att eh, endast ha shorts, om han blev så varm. Eh, så att det, jag menar, människor har ju, i gamla tider har ju klarat av att ha lätta linnebyxor eller mer där till på sig även när det är varmt ute och det, det tycker jag vi ska eftersträva. Och sen inga tår. Jag, jag, jag vill inte heller ha nakna tår. Ska man exponera tår bör man ha ordnade tånaglar framförallt. Mm. Eh, vidare Andersson, vad säger du om klädkoden? På, hur ser ni ut på jobbet där i Norrköping? Folkbladet? Jag, jag skulle aldrig ha shorts på jobbet. Det skulle jag aldrig ha. Men eh, under tiden jag var chefredaktör jag var några år så alltså, hade jag ingen sådan klädkod men sa hela tiden att vi måste vara klädda på det viset att du snabbt ska kunna åka ut på vilket jobb som helst. Kan, kan, kan komma ett stadsråd eller du ska på, på regionen och ha en pressträff eller du ska ut på ett företag och som har mycket gäster och sånt där. Du ska alltid vara klädd på ett, på ett sådant sätt. Och det kan man kanske vara med ett par snygga shorts, man är, snyggklädd. Det är, inte så, det är inte sånt Om lite. man har snygga ben då? Ja, det underlättar väl kanske. Men alltså, det är, man måste vara klädd för sitt arbete när man är på jobbet. Det är min hållning. Karin Olsson, vad tycker du om svenska journalistkårens känsla för stil? Det har blivit mycket, mycket bättre. Alltså, när jag började, då sa folk ut som <laughs> Nej men en del, då, då kunde man, man säga hur som helst. Men det där har standarden har höjts. Mm. Eh, och vidare tycker jag säger det väldigt bra, man ska vara klädd så att man kan eh, antingen träffa statsministern eller kasta sig iväg och bevaka en begravning. Eller, eh, ja, men du, ska, du ska ha vettiga kläder på dig och, eh, och kunna röra dig i många olika miljöer. Och gärna ha något förberett ombyte ifall du behöver iväg på någonting som kräver gummistövlar eller en mörk kostym. Eller, så man behöver vara lite förberedd som journalist. Men jag är skeptisk till shorts. Men har har det ja. på Expressen? Vi, vi har inte en lika strikt kladdkodspolicy längre. Eller vi beivrar i alla fall inte lika, <laughs> lika mycket som <laughs> men vi gjorde under något år. <laughs> Nej, men man, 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 man ska klä för att kunna röra sig i olika miljöer och inte besvära sin omgivning. Och, ja, då är det lite svårt faktiskt med shorts. För att om du ska iväg och kanske Eh, filma i riksdagen. Alltså, jag menar, du kan inte riktigt se ut hur som helst då. Eller i en moské? Eh, till exempel, ja. Eh, och sen, sen, jag vet inte hur relevant den här diskussionen är för att på de flesta kontor är det ganska kallt. Man har mm. klimatsystem som gör att det är rätt kyligt så att, jag tror de flesta inte vill sitta med shorts eh, inomhus. Men, men jag tycker det här årets shortsdebatt är mycket sämre än, än, än häromårets. För då var det en stor trend eh, som kom från italienska fotbollsspelare Eh, att, man, att män rakade benen. Eh, och man skulle då vara väldigt trendigt att ha väldigt korta prada eh, med rakade ben, då, även för män. Det var liksom det hetaste man kunde ha. Jaha. Eh, och det här tyckte jag var väldigt coolt. Men, kanske inte på jobbet, men om man ska gå ut och ta en drink eller en afterwork eller så. så kan, då får man, gärna kan man visa gärna man visa upp ben. Även männen får visa upp sina spiror. Så att jag är inte emot äh. shorts som, som sådant, det handlar bara om vilken miljö man är i. Jag kan avslutningsvis då avslöja en interiör. Det här är ju 20 år sedan jag jobbade på Sveriges Radio P1. Men då hasade folk omkring i den korridoren, antingen barfota, ja hårt var ju helt givet såklart när det var varmt. Men då ska jag säga att det blir väldigt, väldigt varmt i Radiohusets korridorer, speciellt om man är lite högre upp. Det är väl en ganska gammal byggnad som ja. kanske har lite omodernt ja, precis. Ja. Men också, sa ja, jag barfota eller i foppatofflor, där gick lite min gräns faktiskt redan då. Men eh, nå väl, med detta så går vi i mål. Jag vill tacka er för att ni har kommit hit. Skönt att få avsluta med någonting bagatellartat faktiskt, som foppatofflor. Karin Olsson, Expressen. Tack för att du kom. Tack för att jag fick komma. Vidare Andersson. Här har jag skrivit Norrköpings Tidningar. Det är helt uppåt, <laughs> bort i tok. Du jobbar nämligen på? Folkbladet Östergötland. Yes box. Tack för att du kom också. Och Anna-Karin Windham doktor i pedagogik, författare och frilansskribent. Och här har jag skrivit i Skåne. I wish. Precis. I Göteborg, typ. Tack snälla för att ni kom, och tack kära lyssnare. Glöm nu inte för all del att gå in på fokus.se prenumerera eller om ni inte riktigt är där än så kan ni åtminstone bidra med höga betyg till oss i er poddapp. Vi har faktiskt legat högst upp nästan. På poddtoppen. Grattis. Typ, ja. Den har, har inte du stenkoll på poddtoppen, Karin? Inte längre In, kanske? Inte på daglig basis. Nej. Mm. Nästa fredag blir det ingen fokuspodd men däremot ett sprillans nytt avsnitt av Fokus politiska kortpodd. 23 minuter med Johanna Kelius och Cecilia Garme. Missa för guds skull inte den. Jag heter Nina Solomon. Vi hörs om två veckor.